Hej på er allihopa. Jag vet, glasögon. Det är ovant och jag behöver inte ha dem här. Grejen var att jag fick dem här gratis på grund av sponsring. Och jag kände, varför inte testa och se om det ser bra ut. Och jag har lite svårt att bestämma mig om det ser bra ut eller om det ser skit ut. Ibland ser det bra ut, ibland ser det inget bra ut. Men i alla fall. Hej! God dag. God morgon. Den fick jag faktiskt också på grund av sponsring. Alltså sugrören och mustaschgrejen. Det är inte god morgon. Varför sa jag god morgon? Klockan är typ 3. Jag har precis kommit hem från skolan och jag kände att varför inte ta upp kameran och filma lite nu? Nu när jag är så glad och skolan har slutat och bla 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 bla. Så hej på er. Idag vet jag inte riktigt vad som händer. Vi ska spela in en podcast, det vet jag. Vi skulle haft Bente som gäst, men hon hade lite problem och kunde tyvärr inte vara med, så hon kommer vara med en annan dag istället. Så vi kommer ha Martin istället, the Swedish lad, som typ är bäst och det ska bli kul. Jag har inget mer att säga just nu. Ni får hänga med på resten av min dag, känner jag. Vi ses. Ni kan ju ifall ni vill kommentera vad ni tycker om glasögonen. Om det är snyggt eller om det är fult eller någonting. Kommentera! Yeah! Hej igen på er allihopa! Det är bra bara för det här att hålla idag så... Okej. Sorry. Vet ni, jag har ett problem faktiskt. Wow! Jag ska spela in en liten grej. Till en video som jag ska vara med i som heter... Jag vet inte vad den heter. Men det är så här mot rasism och nazism och grejer. Och jag tänkte att, eller ja, jag tänkte spela in min grej nu. För jag ska prata lite, jag ska läsa upp en liten text. Men! Jag hittar inte min mikrofon, vilket suger för att jag ska spela in podcasten också. Jag antar att jag kommer hitta den när som helst. Jag försöker tänka när jag har haft den och var jag har haft den. Men jag kommer verkligen inte på just nu. Förresten, har ni sett här? Där är en sån här filmklappa. Åh, den här är cool. Det där. Den lampa som ser ut som en sån här tangent på datorn. Nu ser man inte vad det står eftersom nu ser man escape. Och så är det en tekopp som ser ut som en kamera. Ascoolt. Nu ska jag hitta min mic. Brr. Så jag hittade den. Den låg i min kameraväska som jag hade med till Johannes. Jag har inte använt micken sedan dess. Så måttlig mediaproduktion på den. 'Cause we are so freaking cool. Yes, we're so freaking cool. Oh. Så, nu ska jag spela in. Jag ska sätta den här på. Där och så ska jag sätta mig och så ska jag liksom vara lite cool. Det händer nu. Let's go! Jag ska faktiskt ta av glasögonen nu. Okej, nu ska jag bara ta fram texten här också. Det är faktiskt en ganska lång text. Jag tror jag har en av de längsta texterna i den här. Lilla korta videon. Det är ingen kort. Jag vet inte. Okej. Det är nästan som man vill typ ta den här. Och typ klappa nu. Alltså nu när jag ska spela in mitt ljud. Oh shit. Nej, men bort med den. Bort, bort, bort. Nu ska vi spela in ljud. Inte film. Det är om ni får se hela mina armar. Nu ska jag bara sätta på mikrofonen. Wow. Nu ska jag sätta på mikrofonen här. Det är någonting fel, för den brukar alltid bli så himla sned när jag sätter den här på. Men det är strunt samma, jag bryr mig inte, hörru! Jag bryr mig inte! Så gör vi så, okej. Nu har vi den på. Nej, det har vi inte, för vi ska snurra ett varv till. Så! Nu är det bara att köra. Woho! Okej, nu är jag fett taggad på att köra. Nu har vi texten här framme. Oh my god. Ända sedan nazist, okej. Okay. Ända sedan nazist, okej, okay, jag får inte säga fel på det här. Ända sedan nat... Okej, okay, strunt samma. Ända sedan nazist-Tysklands fall har vi sagt till oss själva att aldrig upprepa förin... Sorry. Ända sedan nazist-Tysklands fall har vi sagt till oss själva att aldrig upprepa förintelsen. I skolor och i media har vi matats med fakta. Vi har fått historier berättade för oss som både skrämt och sårat oss. Men i förra valet hände något. Ett högerextremt parti kom in i riksdagen.
Och Sverige blev sig aldrig mer likt igen. Nu senast i EU-valet fick Sverigedemokraterna 2 mandat i Europaparlamentet. Den 14 september är det dags för val. Jag skulle ha sagt riksdagsval! Sådär, nu har jag spelat in. Och jag tänkte att vi ska få höra. Jag tyckte personligen att det blev perfekt. Lyssna här nu. Ända sedan nazist-Tysklands fall har vi sagt till oss själva att aldrig upprepa förintelsen. I skolor och i media har vi matats med fakta. Vi har fått historier berättade för oss som både skrämt och sårat oss. Men i förra valet hände något. Ett högerextremt parti kom in i riksdagen och Sverige blev sig aldrig likt igen. Nu senast i EU-valet fick Sverigedemokraterna 2 mandat i Europaparlamentet. Den 14 september är det dags för riksdagsvalet och vill vi med denna korta film visa på några skrämmande exempel på SDs politik. Wow, there you go! Där har vi det som jag precis spelade in. Nu ska jag skicka iväg det till Pontus som är denna som tagit det här fina initiativet. Så nu ska jag skicka iväg det till han och vi hoppas att det här kan ge någonting verkligen, det gör vi. Så när jag kom hem så såg jag att den här stod på mitt skrivbord där. Och jag bara, what is that? Jag antar att mamma har ställt den här typ. Det måste hon ha gjort. Hon hade tydligen hittat lite grejer idag för hon hade städat eller någonting, jag menar. Så jag tryckte på on-knappen här under den. Och titta här. Den blinkar när jag pratar. Titta. Ha. Ja. Det är det roligaste som finns. Jag blev helt galen. Okej, nu är det skitmörkt antar jag. Vi sände på lampan igen hörni. Men då tror jag inte man kan se att den lyser kanske. Nej, precis. Det kan man inte. Jo, nästan. I alla fall, jag tyckte det var lite kul. Jag antar att den var från McDonalds eftersom det är ett McDonalds-M där. Så, den är från McDonalds. Mm, just det. Woohoo! Nu har jag skickat min fil till Pontus och jag har fått en tumme upp tillbaka. Så det hoppas jag att... jag hoppas det ger någonting det här faktiskt, verkligen. Jag tänkte faktiskt visa de här grejerna lite närmare nu. Här har vi i alla fall muggen, eller tekoppen eller man kan kalla den. Photomug. Den är riktigt cool. Frågan är om det är enkelt att dricka ur den, det tror jag inte. Men jag tycker i alla fall att den är häftig. Sen har vi den här, riktigt, riktigt häftig den också. Älskar den här klappan, det vet ni vad det är. Det är sån där. Ja, precis. Och faktiskt, den fick jag också. Den så här laddare till mobilen som man kan ta med typ vart man än är. Asbra. Ja, och glasögonen fick jag också faktiskt. Mm, inte den där dock. Nej, usch. Och sen här har vi lite mer grejer. Ett dollarhalsband men jag ska klä ut mig en gång. Mustaschsugrör, de tyckte jag var riktigt häftiga. Och den här var lite cool. En Nintendo... en NES-kontroll till datorn. NES-kontroll till datorn. Woho! Och vet ni vad det allra coolaste jag fick? Eller vad jag fick? Va, så säger man. Vet ni vad det allra coolaste var? En slushmaskin, den har jag inte i mitt rum utan den står där nere. Men den var ashäftig. Jag har inte ens testat att göra slush. Nu ska jag gå och göra slush. Nej, det hinner jag inte. Jag måste fixa annat. Åh! Johannes. Du är med på bild. Men gud. Jag hade blivit förvarna. Jag var tvungen att förvarna ifall jag ska filma. Vad gör vi nu, Johannes? Eller det kanske jag inte ska fråga dig. Eller vad gör vi? Berätta lite. Men vi ska spela in podd så vi håller på att förbereda lite. Precis, och vi ska spela in med Martin Arvbro. Som ni kanske mer känner igen som The Swedish Lad eller någonting sånt. Kanske ni igen, det är han som har arrangerat YouTube Gatherings och sånt. Vi intervjuade faktiskt han i Thumbs Up-avsnittet. Gjorde vi. Om ni har lyssnat på det. Tjoho, nu ska vi snart börja spela in faktiskt. Jag har min tekopp redo. Mikrofonen redo, Johannes redo, fast just nu är jag hämtar någonting att dricka. Och då kände jag att varför inte passa på att spela in det så vet ni. Så det händer just nu. Woohoo. Vi ska prata med Martin, vi ska, vad ska vi göra? Vi ska faktiskt ha en liten tävling för er. Oh my gosh. Så lyssna på nästa avsnitt av roliga, eller av ännu en podd. Så får ni chansen att vinna 500 kronor. What? 500 kronor? Ja, precis. Du hörde rätt. På, vad blir det? Roligaprylar.se. Just det, så är det. Bland annat där de här är ifrån. Och där den där lilla grejen är ifrån. Ja, det här har jag redan visat i den här videon, okej. Okay? Så när Johannes kommer tillbaka nu så ska vi börja spela in. Och det ska bli askul att spela in det här vanligt avsnitt igen. För vi har bara gjort massa specialavsnitt på senaste tiden. Så det ska bli skitkul. Okej, nu blev det jättemörkt. Så.
Har du fett bra. Så där. Nu har vi spelat in. Det gick riktigt bra kände jag. Och vad gör jag med min tröja? Jag vet inte. Det gick riktigt bra. Jag ska precis skicka över filerna faktiskt till våran lilla redigerare. Som heter inget annat än Jakob. Väldigt bra pojk. Han har redigerat ett avsnitt förut och nu ska han få ett till att redigera. Ja du, så kan det gå. I alla fall, jag funderar på om jag ska avsluta den här videon nu. Jag har filmat ganska mycket. Jag vet inte hur lång den här blir, men jag antar att den blir ganska lång. För jag känner att jag filmar ganska mycket idag. Så. Vad har jag mer att säga? Ingenting faktiskt. Utan jag tänkte att jag gör lite så här videos ibland. Men hörni, ni får ha det bäst. Så ses vi sen. Förresten, glöm inte att lyssna på podcasten. Den kommer ut 15. Vad är det för datum? Eller vad är det för månad? Det är 15 september. Och vet ni, videon som jag var med, som ni, när ni fick höra när jag spelade in mycket förut. Det där om rasism och nazism och det där. Den är faktiskt redan ute, så jag länkar den ner i beskrivningen så kan ni kika in där. Så blir jag jätteglad. Ha det bäst. Ciao.